PT Professional presenterar OrganoWood, ett effektivt sätt att rengöra och behandla träytor utomhus, såsom altaner, trappor, utemöbler och husfasader. OrganoWood är en svensk innovation som är ett miljöklassat träskydd som ger ett hållbart resultat med minimalt med underhåll. Endast en behandling räcker. Steg 1 består av ett flam- och rötskydd och steg 2 ett smuts- och vattenavvisande skydd. Efter steg 2 startar en process som med sol och regn gör träytan vackert silvergrå. Inled med att blanda en brukslösning av flaskan märkt 03. Blöt ytan, applicera brukslösningen, borsta och skölj sedan av. När du grundrengör så använder du vår rot- eller stålborste beroende på smutsighetsgrad. När ytan är torr, penslar eller rollar man på ett lager av grundbehandlingen, dunken märkt 01. Applicera produkten i träets fiberriktning. Efter 6-10 timmar, när ytan är torr, kan sista steget inledas. Skaka om dunken märkt 02. Applicera produkten i träets fiberriktning. Lägg på flödigt och låt vätskan dra in några minuter. Arbeta in och stryk ut vätskan tills träet är mättat. Låt torka cirka 2-4 timmar. Tänk på att det inte får regna någon gång under behandlingen. Årligt underhåll kan ske med mjuk borste och trärengöring 03 eller grönfri behandling. Efter behandlingen kan du luta dig tillbaka och låta regn och sol göra dina träytor finare för varje dag. Välkommen till oss på PT Professional, din PT för rengöring.